Vad innebär det egentligen att vara människa? Vår arvsmassa innehåller över 20 000 gener och 3 miljarder baspar som gör oss till de vi är. Men i de minsta beståndsdelarna så är det genetiska byggstenar som talar om för generna om de ska vara av eller på. Om vi lyckas bevisa att influensavirusets egenskaper kan bromsa åldringsprocessen i gästsporerna skulle det leda till framsteg som vi inte ens skulle kunna föreställa oss. Jag vill inte dö på sjukhus. Jag tänker inte låta dig göra det alls. Om ni fått det att fungera så är det den största upptäckten sedan penicillinet. Cellerna åldras för fan långsammare, Erik. Gör det. Vad är det värsta som kan hända?